Uppgift nummer 12, 14 eller 15, det beror på vilken matte du läser. Jag säger den. Bilden där som ni ser, diameter på en basketboll ska vara mellan 23,8 cm och 24,8 cm. Hur stor är den maximala arean på en godkänd basketboll? Så diameter som är maximalt. Diameter är 24,8 cm. Och radien måste vara hälften av den, så har vi 12,4 cm. Och arean, eller begränsningsarea på en boll, har vi 4 stycken, radien upphöjt till 2, dividerat, multiplicerat med pi. Så har vi 4 multiplicerat med 12,4 i kvadrat pi kvadrat centimeter. Så har vi 12,4 i kvadrat multiplicerat med 4. Så har vi 615,04 pi kvadrat centimeter. Den här som är exakta. Men om man vill ha tre gällande siffror, så multiplicerar med pi. Så har vi 1932 kvadratcentimeter, eller lika där. Tre gällande siffror, 1930 kvadratcentimeter.